فأما إجراء العقد فهذا أمر يعني ليس له سن معينة في إجراء العقد. يعقد على حتى يمكن أن يعقد على فتاة عمرها سنة زمان، مش 9 سنين ولا 7 سنين ولا 8 سنين. هذا مجرد عقد إيجاب وقبول بين، بس الولي يكون هنا هو الأب لأنه ولي مجبر فتصير زوجته. لكن هل الفتاة أو البنت محل للدخول أم لا؟ طبعا وكم سن الدخول المناسب؟ هذا يختلف باختلاف البيئات وباختلاف الأعراف عند الناس. ممكن في اليمن كانوا يزوجوا من 9 و10 و11 و8 و13. ولنا في رسول الله صلى الله عليه وسلم قدوة حسنة حيث عقد على زوجته عائشة وكان سنها 6 سنوات وبنى عليها، يعني دخل عليها صلى الله عليه وسلم 9 سنوات. يقول 6 سنوات. لا، عقد عليها وهي 6 وتزوجها. العقد في 6 والبناء اللي هو الدخول في 9 سنوات. ولنا في رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم. I think that's the biggest lie of all time. Islam is not the religion of peace because Islam teaches that kill everyone who don't accept Islam. That's what Muhammad said. Muhammad said that I've been ordered to fight people until they accept that I'm a prophet of God and there is no God but Allah. So, I mean, it's very, very dangerous ideology. In my opinion, Muhammad was more dangerous than Hitler, and we need to stand up and say no to Islam. Mona, there are several... I was subjected to female genital mutilation in Somalia, but I'm not an exception. 97% of the girls in Somalia, according to the United Nations, are subjected to female genital mutilations, and the same applies to girls in Sudan and in Egypt and in Eritrea. Nothing exceptional there. In the name of honor, little girls as young as 8, 9, 10, 11, 12, 13 are forced into marriage. In the name of honor, these little girls are denied access to education, or they are pulled out of school. In the name of honor, they're placed under permanent house arrest. In the name of honor, they are routinely beaten, and in the name of honor, sadly, tragically, they are killed. I speak on the issues of women's rights because I am a survivor, and in much the same way as some cancer survivors choose to educate the public on the risks of cancer, I choose to educate the public on the plight of Muslim women, the consequences for those women, and the spillover effects on the rest of society. When I say the spillover, I'm now working on a book in which large numbers of Muslim immigrant men who are in Europe are treating European women on the streets in much the same way as they treat women back in their home countries. That is something that I speak out on and that everyone should speak out and bring a stop to. The perpetrators of the attacks on the United States on 9/11 died and killed for an ideology that was determined to destroy the way of life I and millions of others enjoyed and continue to enjoy in free societies. They represent an ideology that has its foundation in Islam, the religion that I was raised in. I started going through some of bin Laden's writings to pick up the Quran when he referenced from it, and to my shock,
I found that, in fact, his citations were precise. The ideologues that inspired bin Laden, like Sayyid Qutb, referenced not just some verses of the Quran, but the lifestyle and the legacy of the Prophet Muhammad. I could no longer view Muhammad as my moral guide. I found much of his legacy immoral. If I speak out, it is because when Sharia law is applied, this is what they do. Look at Iran, look at Saudi Arabia, look at parts of Nigeria, look at Indonesia, look at Pakistan, look at what ISIS did in the past years. That is Sharia law. That is Islamic law in action. I speak out because homosexuals are thrown from tall buildings. I speak out because when people in prayer say, annihilate the Christians, annihilate the Jews, when they do get government power, that is exactly what they do. And they do it in the name of Sharia. I speak out because when Islamists say a husband may use force against his wife, when they come to power, they implement that. They groom young boys and young men to use force against girls and women. The goal of the Medina Muslims is to transform all Muslim majority countries into Islamic theocracies and to use Muslim immigrant minorities as a beachhead to Islamicize societies, even free ones. Medina Muslims use a combination of force, and that is called jihad, along with the dissemination of the ideology through a mechanism and infrastructure of indoctrination known as da'wah. In theory, da'wah is the call to Islam and consists of proselytizing. In practice, it is a process of radical brainwashing. Dawah advocates the use of missionary cover, relief work, education, cultural activities to advance the political agenda. Mosques such as these that are funded by Saudi Arabia or Qatar are examples of da'wah on your shores. The agents of da'wah target the individual, the family, the education system, the workplace, the broader economic society as a whole. The most ripe targets are the disenfranchised member of society, young men in prison, those in poverty. Their goals are just as totalitarian as the communists and the fascists of the past, but they enjoy much greater protections than the totalitarians of the past because they appear to be engaged in religious activity. Indeed, their efforts are sometimes supported and subsidized on grounds of religious freedom. The upheaval we see in the Muslim world today is not solely due to despotic political systems. It's not only because of failing economies and the poverty they breed. I want to argue that it is rather because of Islam. Because Islam in itself and the incompatibility of certain key facets of that faith that are the breeders of upheaval and poverty and backwardness. Today, there are many dissidents
who challenge Islam, former Muslims like myself, and reformers. But the West either ignores them or dismisses them as not representative. And this is a grave mistake. Reformers such as Tawfiq Hamid, Asra Nomani in the United States, Majid Nawaz in the United Kingdom, Hamid Abdul Samad, Sairan Ates in Germany, Evgeny Donmez in Austria, Jale Tavakoli, I believe in Denmark, Yasmin Muhammad in Canada, and others, they must be seen, they must be heard, they must be given platforms, they must be supported, and they must be protected. Like my friend Richard Dawkins has seen me and loved me and protected me and inspired me. Many of these reformers face threats, public shaming, and worse for speaking out. This is not in Iran, Egypt, Turkey, Saudi Arabia. These people are threatened by the propagators of dawah in liberal societies like the United States, Germany, the United Kingdom, and Canada. There is some irony in the fact that anyone who publicly doubts Islam's peaceful intentions is likely to be threatened with violence. But we must also dismantle the networks of da'wah. We must dismantle the networks of da'wah, which are often the preparatory schools for jihad. We must make the long-term commitment to defend and promote our principles of freedom, of tolerance, of equality, and of reason, here and abroad. At the very least, we must stop facilitating the spread of an ideology that is fundamentally hostile to our own freedoms. I speak out because I believe strongly that the Constitution of Liberty is superior to the Constitution of the Quran and political Islam. And to stay silent is to acquiesce. If we speak out, we have a chance of preserving our freedoms for us and our children and our grandchildren and the world. Thank you. En till så avslutar vi. 90% من نساء بريطانيا ما بيحبوش يتزوجوا من الرجل الضعيف، اللي اول ما تحصل اول مشكله او اي مشكله يقعد يعيط، يقول لك لا ده الراجل ده عامل شكل الحريم، احنا عاوزين راجل. قضيه الضرب دي شبهه خطيره جدا. واحده معانا. اقول ان الله كرم المراه بهذه العقوبه، عقوبه الضرب. كيف كرمها بالضرب؟ اي والله مش معقول. كيف؟ قال نبينا صلى الله عليه وآله وسلم ولا تضرب الوجه ولا تقبح. شوف كرمها، إن ضربها لا يضربها على وجهها، حتى وهو يضربها لا يسبها ولا يشتمها. عجيب. إذا هو يضرب للتأديب، وإذا ضرب لا يزيد عن 10، وإذا ضرب لا يكسر عظما ولا يقطع لحما ولا يكسر سنا ولا يقطع عينا. أدب عند الضرب. إذا ضرب عند التأديب لا يرفع يده إلى أعلى، بل يضربها بحذاء صدره. كل هذا تكريم للمرأة. هي تحتاج إلى تأديب، فكيف يؤدبها زوجها؟ بالوعظ، فإن لم ترتدع ولا تنزجر، بالهجران، فإن لم تنزجر، بالضرب. وجعل شروطا للضرب: لا تضرب الوجه ولا تقبح. وانت تضرب لا تقبح، انت زب ولا انت كذا انت كذا، لا، ممنوع هذا. طيب يا مولانا لا يضرب. نعم بعصا صحيح،
وإن ضربها يضربها ضربا غير مبجح لا يترك أثرا. يضربها بعصا قصيرة، وإذا ضربها لا يضربها على وجهها ولا على أماكن الرأس التي تؤذي، بل يضربها على بدنها ويفرق الضرب. كل هذا اختيار لإجراء العقوبة، لكن هذا لا يكون إلا عند استحالة الوسائل السابقة. كمان تكريم الإسلام للمرأة أنه لم يجز العقوبة بالضرب كما قال أهل العلم إلا في حالة واحدة، عند امتناعها عن فراشه. فارسها عن فراش، نعم، لأنه أين يذهب الرجل؟ هو يريدها وهي تمتنع عنه، فيأتيها بالوعظ، يأتيها بالتهديد. دي مهمة. تاني كده على مصلحة من التاني. أي نعم. يعني ما ينفعش واحد يضرب مراته عشان أكل، عشان شرب، عشان لا. أيوه. لا يكون إلا لأجل هذه المسألة التي لا يستغني عنها. Ha? Tror ni att han har missförstått islam, eller? Han missförstod. Frågar SVT så... Nej, det får man inte göra. Men det måste finnas någon islamisk lag som säger att du får icke slå din fru. Ha? Det finns inte. Det finns rätten och han påpekade profeten. Förstår ni? Han påpekade i skrifterna att man får göra det. Så allt de gör är ju enligt islam och inget annat. Förstår du islamofobi i Sverige? Tidigare så förstod vi det som ett problem som har med okunskap att göra. Eller missförstånd. Eller att det bara var lite främlingsfientlighet. Vi förstår problemet idag på ett helt annat sätt än man gjorde tidigare. För oss är islamofobi en form av rasism som drabbar dels muslimer. Föreställningen om muslimen är att han är kvinnoförtryckande om han är han. Om det är en kvinna så är han offer för förtryck från den muslimska mannen. Och det här är föreställningar som har funnits långt bak i tiden. Straffet till den som är oskuld, 100 stycken fiskstraff eller vad det heter. Och för den som inte var oskuld, rajm. Rajm är stening till döden. Det är under fliken om islam som Göteborgs största moské slussar besökare på sin hemsida till en sajt som heter New Muslim Guide. Där finns vad som ser ut som just en guide till livet för en god muslim, modernt formgiven och översatt till svenska. Och i ett avsnitt om mannens rättigheter i äktenskapet hittar vi såna här formuleringar. En muslimsk kvinna ska vara lyhörd för sin makes sexuella behov. Om hon avvisar hans legitima sexuella närmanden begår hon en synd, såvida det inte finns något giltigt skäl, såsom att menstruera eller vara sjuk. En av den äkta mannens rättigheter är att hon inte får lämna hemmet utan hans tillåtelse. Göteborgs moské, som inhyser flera olika muslimska föreningar, byggdes 2011 med pengar från Saudiarabien. Alltså du hittar tecken på tydliga islamofobiska strukturer inom akademin, inom polisväsendet, inom media, inom rättsväsendet, inom vår sjukvård, till och med inom bostadsmarknaden. Där Aftonbladet hade en reportage där de avslöjade bostadsförmedlare. Där en person skulle söka en bostad och ville ha arabfria områden. Eller det var en kommun i Borlänge som kunde erbjuda sina kunder en slöjfri vård. Alltså att det finns kvinnor som jobbar inom vården, att en person skulle inom hemtjänsten skulle vilja ha vård från en kvinna, så kan de säga men jag vill att det ska komma en person som inte bär på en slöja. Så länge du har korrekt hijab, inte byter blöjor på motsatta könet och liknande och inte serverar gris och alkohol, så är det tillåtet. Det betyder att du får arbeta där tills du hittar ett annat jobb, inshallah ta'ala. Grunden är att man ska inte arbeta på sådana här platser där man utsätts för att göra en massa synder, yani. Idag kan man prata om muslimer på ett visst sätt utan att så många egentligen höjer på ögonbrynen. Så som kanske det skulle vara för 10-15 år sedan.
du som muslim mot en person som säger Gud är tre. Eller en som säger Gud är Buddha. Eller en som säger Gud är solen, Gud är månen, Gud är så. Yani han tror inte på din trosprinciper. En kafir, en icke-troende, du hatar det här som han gör. Du hatar det här kufr. They talk about the burqa. So you've got burqas just everywhere. Everywhere. They've got no place in modern society, burqas. The burqa's just a complete... That to integration, that to Britain. On the eve of the EDL's march into London's Tower Hamlets, Tommy Robinson took us on a tour of another neighbourhood much closer to his home. This area here, I used to come down this area with my mum when I was younger. Just go shopping. This area now is literally just a complete Muslim area. It's got 19 mosques all within a stone's throw. And plans for another 6. So driving through this area, are you unwelcome here? Oh yeah, I'm completely unwelcome here, yeah. What would happen if you were to walk through the streets here? If I was walking the streets, I'd get battered. If I tried to walk from one end to the other, I wouldn't get out. Because they get on their phones so quickly. There's Saif al-Islam, that one there. Yeah, he's the leader. Yeah. What? What have I got to talk to you about? What have I got to talk to you about? What have I got to talk to you about? What have you got to say about Islam and that, innit? Yeah, I have, yeah. Yeah? So why don't you say it now? What do you want me to say? It's Yeah? a ideology, it's got no place. Yeah? Yeah, it's got no place, bruv. And what you Sharia got? law's got no place in What this you country. got? What do you mean, what have I got? Go on, tell me, What do you innit? mean, What do you have I stand got? for? What do I stand for? Yeah, what do you stand for? Integration, bruv. I don't stand for paedophilic practices, yeah? Yeah? What do you stand for? Go on, tell me. What do you mean, what do I stand for? What do you stand for? Racism, How's it racism? hatred. How's it racism? How's it racist to oppose a fascist ideology? Fascist ideology. It is And what fascist. do you? You're racist. How am I racist? You hate What Asians, what yeah? race? What race are Yeah, Asians? yeah. What race are Muslims? I heard. Come on, Get Cal. out, get out, Where are you get out. running away Oh, from? because I know Why you, you running I'm not away going to know what you like, bruv. You had Where- about 100 of you in a minute. You fucking little chief. You fucking chief. Prick. You see? That is Islam. You fucking little prick. The thing is, you get out of this car, they'll be here from everywhere. Watch how many of them now turn up. Watch how many of them now turn up. I'll do your window up so you can't get out, because I'm telling you, look. Fucking pussy. Watch what I get with your fucking houses, you fucking muck. Fucking tramp. That is what they're like, you see? Now you understand, innit? Do you think that man is usually a nice, tolerant person? Do you think that he's bringing his children up to be tolerant towards our children? No. Do you know what I mean? He's telling them that we've got the devil in us, etc., etc. We're all going to burn in hellfire. So when we say we're living amongst Islamist, fanatical, Sharia-driven scum who wish to completely destroy this nation, you just met one of them. Men vi ringer till polisen. Men vi fick inte ringa till polisen. Imamen, om du får problem hemma med din man eller din dotter. Din dotter tar på sig jeans, hon tar på sig hottkjol, sminkar sig, går ut och dansar ut. Dricker alkohol, hon har skaffat umgås med en kuffar. Vet ni vad är det kuffar? En icke-muslim, är den oren, den är en nijis. Var ska jag gå? Då ska jag gå till moskén. Då ska jag prata med imamen. Imamen som löser alla problem. Och imamen säger oftast, okej, jag blir misshandlad. Min bror slog ihjäl mig igår. Vad ska jag göra? Nej, du får inte ringa till polisen. Du behöver inte med slå dig, din bror eller något ska göra. Nej, du ska inte gå till polisen. Utan vi ska lösa det här. Du får du skärpa dig och börja ta på dig din hijab och vara en duktig tjej. Stanna hemma. Så blir det. Och jag berättade det här till socialtjänsten och förklarat att vi saknar de demokratiska rättigheterna som de här vita människorna har. Vi har inte det. Varför? De har, och vi har inte rätt till det. De har demokrati. Vi har inte rätten att byta religion, vi har inte rätt att klä sig som alla andra, vi ska ha islamisk uniform hela tiden. Ja, men det vill hon inte höra. Jag har pratat med min lärare
och berätta det här. Hon säger nej, men alla religioner är, och det är samma. Jag säger nej, inte samma. Min religion är inte samma. Min religion lär att vi ska strida mot er. Vi ska döda er om ni inte tar emot islam. Och det var så konstigt för mig att varför lyssnar de inte? Vill du inte veta att du har en grupp av människor i din samhälle som försöker stötta din demokrati? Imamerna, ja, men jag känner ju så oftast de går till imamen och pratar och bara hej, och imamen kommer ut och hälsade så här och jag tänkte, va? Varför gör du det? Men man får inte hälsa, och jag har ju lärt mig som muslim, det är haram, du får inte hälsa kvinnan. Du får inte hälsa. Det är förbjudet. Du ska inte ens hälsa. Profeten säger om du ser en jude, en kristen på gatan, du ska knuffa honom och traga vägen. Jag förstår inte riktigt varför imamen sprang fram och nästan kram i socialtjänsten. Och sen så är det, men du förstår att, och det finns, vet du varför den här dubbelmoral, det är inte dubbelmoral, utan enligt islam, du får ljuga för den icke-muslima. Du får säga exakt det de vill höra och visa exakt det de vill se. Och jag försökte också förklara till media att du kan aldrig lita på en imam. Aldrig. För det du vet, Koranen sitter ju, du får inte ta vänner till judar och kristna. Det finns ingen relation mellan en muslim, en äkta muslim, och en kuffar, icke-muslim. Om du är rädd, då kan du låtsas att vara vän med denna icke-muslim. Det är så jag har lärt mig, och jag tror mig, jag tänkte, varför gör han så? Men sen sa han, men du måste göra så, du måste alltid vara vänlig. Det är därför när du ser imamer i tv, de sitter där och väldigt snäll, och vi ska jobba för samexistens och samverka, och vi ska värna om alla människors lika rättigheter och vår demokrati och så vidare. Det är två tunga, islams två tunga. Jag har alltid berättat, islam har två tunga, ni måste lära er. När du ser en imam, eller du ser en muslim, eller vem som helst liksom, som är någon som förespråkar för islam, du kan inte tro. För de säger det som är okej med dig, som stämmer överens i den västervärldens kultur och moral. De vet exakt. Så var det att när jag berättade allt det här, min lärare blev lite orolig, och socialtjänsten i Bergsjön, och så sa de, men du Mona, jag tror att du behöver prata med någon. Du måste prata med någon, behöver du hjälp, du måste prata. För enligt dem så var jag nästan besatt av det här, att de håller på att stötta på er demokrati. Förstår ni inte vad som pågår här? Men lugna ner dig, du behöver inte tänka, nej, lugna ner dig. Du behöver prata med den, så om någon vill prata med någon så är det ni, inte jag. Jag vet vad jag har lärt mig som muslim. Jag vet vad de här stackars barnen lär sig varje dag. Jag vet vad som står i böckerna. Du måste förstå att det här är allvarligt. Vi kommer få krig. Jag flyr från krig. Jag vill inte krig. Jag vill inte fly en till. Så vi måste förstå att de här unga muslimerna, de kommer ut och döda folk. Du vet, jag hade mödrömmar. Vissa natt jag kunde vara vaken och genomsvettig. För att jag såg folk som skrek Allahu Akbar och halshugger folk. Många av mina släktingar dog i Mogadishu. De dog för al-Shabaab, islamisterna. Jag önskade att Mona Sahlin och alla andra politiska korrekta läste det här. Jag önskade alltså. Alltså om du förstår, Koranen och Muhammed brisar ju döden. Det brisar hela tiden döden och jihad. Allt de hämtar inspiration härifrån.
de här jihadisterna som har dödat Charlie Hebdo i England, i Frankrike, det som har hänt nu i Belgien, i Amerika, överallt. Alla muslimska terrorister hämtar inspiration från böckerna. De hämtar inspiration från Koranen och Muhammed. Och jag har försökt att skriva till SVT och berätta, jag vet inte om ni kommer ihåg den här nyheten, det var i SVT direkt efter Charlie Hebdo så kom på nyheten, vad hette den här, det var 2:an tror jag, SVT 2:an, det var på nyhet. Attacken i Paris har ingenting att göra med islam, och stora rubriker, det har ingenting att göra med islam. Ursäkta? Muhammed har dödat islamkritiker. Muhammed, vet du hur han brukar döda? Muhammed har dödat en nästan 100 år kvinna, en poet som brukar skriva mot islam. Hon är mycket känd i judina som heter Qurfa. Qurfa är känd, alla muslimer vet, alla muslimer som har varit i moskén, som har läst haditherna. Haditherna är ju Muhammeds berättelserna av profeten Muhammed. Alla vet att Muhammed brukar mörda och tortera islamkritiker. Du kan inte komma undan om du är muslim, och jag pratar inte om de här muslimer som är namn-muslim som jag. Det finns ju muslimer och muslimer, vill jag också berätta att det finns muslimer och muslimer. Muslimer som läser och studerar och vill ha Allahs lag sharia. Och muslimer som har aldrig läst eller vet någonting. De bara muslimer, namn, precis som jag var. Jag pratar inte om dem. Tack. Utan människor som medvetet, muslimer som medvetet vill följa Muhammed och Koranen. Dessa måste vi, alltså, de vet exakt att det som har hänt i Frankrike och vad som händer varje dag är ju enligt Muhammed och Koranen. De vet. Så jag sa till SVT, nej, ni kan inte mena det här. Jag blev så arg, jag var så kokt och ilska. Jag skickar det här, men nej, de bryr sig inte. Det är enligt islam, varför får jag inte komma till debatt, SVT? Varför bjuder ni inte imam? Vi kan börja prata om det här. Förstår du att det finns en hel kapitel i Koranen som berättar om erövring och krigsbyte. En hel kapitel, krigsbyte, kapitel 8. Det heter Al-Anfal, betyder krigsbyte. Man ska erövra, man ska döda. Det är okej att ha 6 slavar och så vidare. Muhammed hade själv många 6 slavar. Så jag undrar, jag menar, hur kan man ha missat det? Hur kan man ha missat Muhammed? Han dödade Qurfa. Jag vill bara berätta, det är fruktansvärt, men jag måste berätta det, hur Muhammed dödade Qurfa. Han tog henne en ramadan-dag, kolla det är ramadan-dag. Och Qurfa skickar en soldat till henne, hämtar henne, och han hämtade 2 kameler. En tajtade ena benen, en kamel, och den andra en annan kamel, och skickade dem isär. 2 kameler. Det slår 100 år kvinna, 100 år gammal. Och sen den här soldaten, han skär av huvudet av Qurfa och stoppar in i en säck och springer till Muhammed. Och Muhammed han kommer in. När nyheten kom om Qurfa, Aisha berättar, du kan läsa det i den här boken. Den här är en ex-muslim som beskriver, och det finns massa islamiska källor här. Från Bukhari till exempel. Att Muhammed, när han hörde nyheter om Qurfa, han sprang ut. Han glömde ta på sig skjortan för han var så glad. Han sprang ut och kramade soldaten och sa Allahu Akbar. Priser Allah, och tog upp, han blev, blod. Han fick blod på sig, och Aisha sa så här: jag har aldrig sett profeten utan skjorta springer ut förutom när vi är i sängen. What?
Man brukar ofta säga att jag sysslar med flum. Och vad är flum? Jo, det är någon som äter grönsaker och som har filosofiska funderingar kring världsbilden. Och som kanske inte alltid är en rationell människa utan som tillåter sig att stanna upp i tillvaron. Och det, för mig är det väldigt fina saker och väldigt viktiga saker, och det är det som gör livet värt att leva. Men ofta i media så ser man att flum är någonting farligt. Jag skulle vilja ifrågasätta överhuvudtaget vad media lägger för värdering i ordet flum. För att jag tycker att det är en fras man tar till när det är någonting som man inte vill förstå eller som man vill bara avfärda. Med anledning av en del påståenden som cirkulerar vill jag säga: vi har den största respekt för islam som världsreligion och för dess bidrag till vår gemensamma civilisation. Sverige har också en ledande roll när det gäller interkulturell och interreligiös dialog. Sverige värdesätter våra goda relationer med den muslimska världen. Många svenskar är muslimer och det ger förstås värdefulla bidrag till vårt samhälle. Och vår politik i den här frågan har, upplever jag, som Allan Widman har sagt också, starkt stöd hos det svenska folket och också här i riksdagen. Ingenting som jag har sagt här i riksdagen eller någon annanstans får eller kan tolkas som en kritik av islam. Det är ett grovt felaktigt påstående. Regeringen har den största respekt för islam som religion och för dess bidrag till vår gemensamma civilisation. Och vi har i decennier arbetat för tolerans och mångfald och förståelse mellan religioner, de som finns i vårt land och de som finns runt om i världen. Och Sverige fäster vikt vid situationen för de mänskliga rättigheterna här i vårt land och i alla världens länder. Ungdomar och jag känner mig inte trygg. Har du kastat smällare efter din hund? En liten chihuahua på 1 kilo. Under tiden jag var höggravid så kastade de stenar på min mage flertal gånger. Fast det var folk runt mig. Och då snackar vi om de här. Är det sant? Ja, det snackar om de här stenarna. Det är inte de små. När jag flyttade hit då kunde jag gå ut och gå på kvällen och gå utan att vara rädd. Nu går jag inte ut med hunden på kvällen ens. Varför då? Jag törs inte. Det är så många som har blivit antastade jag bor. Ja, jag har fått stenkastning på min bil. Jag står vid kassan. Då står ett gäng ungdomar. Och jag säger till dem att lugna ner er. Vid skanningen där vid kassan. Och jag sa, kan ni lugna ner er? Ja, då säger de så här, fucking you din jävla hora. Och då vänder jag mig om och kollar de som står och handlar då. De reagerar inte ens. Folk reagerar inte ens. Nej, inte någon. Och det här är skrämmande. Alltså man känner sig otrygg. Helt respektlösa. Och säger man någonting om de gör det fel, då är det bara kärringjävel eller hora. Har du fått höra det? Ja, ja. Du har blivit kallad hora och kärringjävel? Ja, ja. Min son var här på fotbollsmatch i våras och skulle gå in på Ica och köpa en dricka. Men han hann inte komma så långt för på vägen så blev han misshandlad av 2 personer som ville råna honom på hans kläder och skor och keps och väst, en vinterjacka. Han vägrade ge sig ifrån sig grejerna så det slutade med att han blev nedsparkad och slagen och han blödde i ansiktet. Är det någon som har dömts för det här? Nej. Enligt handläggaren där på polisenheten så sa han att hade han varit över 15 så hade han blivit dömd mellan 1,5 och 2 års fängelse för bara själva rånet. Ja, min dotter hon har blivit sexuellt ofredad, stenkastad, hotad till livet. Hon kan inte gå till skolan, hon kan inte befinna sig ute. Alla är ute efter henne, skriver meddelande. Ja, det är hur mycket som helst som händer. Vad var det som hände med din son då? Nej, han kom hem gråtande så hade blivit omringad av ett gäng. Och blivit sparkad och slagen i ansiktet och så. Och vad känner du som mamma då? Maktlöshet, frustration. Man blir ledsen.
Ja, jag ringde också till föräldrarna, men de förklarade att han är så snäll kille och han skulle aldrig göra någonting. Och då bad jag om att få numret direkt till honom för att jag ville förklara ett och annat för honom. Och det enda han sa till mig det var att jag var en horunge, han tänker inte lyssna på vad jag säger. Vad ska jag göra åt saken om han slår min son? Han är minderårig och så skrattade han bara åt mig. Du berättade förut att de hade kastat sten. Var det hon som låg i din mage då? Ja. De har kastat sten på dig. Vad tänker du här nu när du står här ikväll och pratar om det här? Jag känner liksom att det är bra att folk får höra och liksom se vad ungdomarna håller på med och liksom vart de tar vägen och vad som måste göras. Det har ju varit så att inte minst skriverier och sociala medier om vi skulle ha faktiskt också kritiserat islam, vilket vi aldrig någonsin har gjort, tänker aldrig göra heller, utan vi har största respekt för den religionen. Men den typen av spekulationer har ju förekommit, ja. So, tell me, how do you know so much about the Quran? Well, I know a lot about the Quran, Muhammad, Islamic culture, because I was born like 1 hour from Mecca, and I spent my childhood in Mecca, and I went to religious school. I've studied religion since I was 6 years old. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. It says that if a woman doesn't want to have sex with you, you have to advise her, and you have to stop having sex with her and beat her. And if she obeyed, then it's okay, and God is bigger and the greatest. It says here kill who doesn't believe in God, but in Swedish apparently it says like fight. So there's a big difference there in the translation. Yes. That's interesting. Yeah, because we have the word fight in Arabic, and this word is kill, not fight. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دينه كله ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية. Basically says you have to fight them until they give the tax, or you have to kill them. Either, who are they? The Christians. All right. Yeah. You have to fight the Christians, and you have to make them pay for you. Okay, but would you say that in general is the Quran a violent book? It's a very violent book, and it's a lot of killing messages inside this book. It should be forbidden from Europe, actually. It should be forbidden from the first world. But what do you say to those who say that, well, there's also a lot of love in the Quran? Where is the love? I don't know. Seriously, where is the love? There is no love in this book at all. It's all about killing and cutting off and, raping women, actually. Beat women, force them to have sex with you, take sabaya, which they are actually sex slaves. So, yeah, there's no peaceful. There's no peace in this book at all. You know that some people say that ISIS doesn't have anything to do with Islam. Is that right or wrong, would you say? ISIS is the perfect idol of Islam. They are the perfect Muslims. They are the perfect Muslims. They are actually good Muslims. A lot of Muslims deep down they're like, ISIS are the best. Because ISIS, they're doing exactly what the Prophet did back then. So when we speak about radical or an extreme form of Islam, would you disagree and say that that's actually what Islam is? No, Islam is actually extreme. I mean, according to what it says in the Quran. Yeah, according to the Quran and according to the Seerah, which is how the Prophet lived and what he did, and his friends. It's all violent and killing and forcing, raping, sex slaves. Yeah, it's part of Islam. And so one last question, which seems to confuse a lot of Swedes, the hijab.
is the hijab a symbol of freedom or oppression? The hijab. Okay, well, first, they are forced to wear it. So I don't see the freedom in the hijab where they're trying to make it look beautiful, and they're actually forcing it on their kids. A lot of women, when they take it off, they're like, finally, it's freedom. I don't see any freedom in the hijab, actually. Ärade deltagare vid FN-förbundets FN-forum. Det här är en hälsning från New York, från mitt team och mig själv som jobbar med konfliktrelaterat sexuellt våld. Det är ju ett ämne som, vad jag förstår, också har anknytning till de teman som ni ska diskutera under FN-forumet. Och det handlar ju dels om skyldigheten att skydda civilbefolkningen. Och det är en uppgift som numera skrivs in i de flesta av mandaten som ges till våra fredsbevarande styrkor till exempel. Och det är också ett uppdrag som inte kan göras könsblint, utan det är nödvändigt att diskutera hur ser kvinnornas behov av skydd ut och vad kan man göra för att förhindra sexuellt våld. Som ni redan vet, de flesta av er, så är ju det här ett jättestort problem i stort sett alla konfliktområden eller krigshärdar runt om i världen. Och tack och lov så har nu säkerhetsrådet bestämt sig för att föra upp det här högst upp på sin dagordning. Och vi ska se till att behålla frågan där. Och jag har också varit till Afrikanska unionen för att se till att deras säkerhetsråd diskuterar den här typen av ärenden. Och det verkar som om det finns en mycket större politisk vilja att ta itu med den här frågan. Det andra som handlar om etnisk diskriminering och mänskliga rättigheter hör också ihop med det som jag jobbar med dagligen. Och naturligtvis så är det här en kränkning av kvinnors rättigheter. Och det måste betraktas som just detta. Det är ingen kvinnofråga bara, utan det är och det är inte så bara, det är naturligtvis oerhört viktigt. Men det är en fråga för både kvinnor och män att se till att man stoppar kränkningen av mänskliga rättigheter som sexuellt våld innebär. Och vi har också sett att det används som ett vapen när det gäller, eller som en taktik i krig och konflikter, också för att åstadkomma etnisk rensning till exempel. Vi såg det på Balkan och vi har sett det på andra håll. Hoppas på ert fortsatta engagemang. Kan hitta vägar för samarbete, hoppas jag, framöver. All lycka till! Vi ska komma ihåg att de här människorna som kommer från andra länder till oss, de har ungefär lika hög andel högskoleutbildade, universitetsutbildade. Det är läkare, det är ingenjörer, massor av arbetskraft som vi behöver. Dels så kommer vi också att gå in med ytterligare utbildningsinsatser för de som nu kommer. Man ska komma ihåg att de som nu kommer har ofta en ganska bra utbildning. En tredjedel ungefär av de som kommer från Syrien har högskoleutbildning. Det är läkare, det är lärare, det är sjuksköterskor, det är ingenjörer. Vår huvudstrategi är att snabbt se till att de som nu kommer lär sig svenska. Det här är ingen homogen grupp människor som kommer till Sverige. Du har en del som har en väldigt bra utbildning, akademisk utbildning, det är läkare, det är ingenjörer, det är sjuksköterskor. Du har en grupp som kommer in med bra gedigna yrkeskunskaper, svetsare till exempel, och andra grupper. Filma! Vänta, jag ska ha film här så att jag har vittnen. Filma! Jag filmar. Vet du vem jag är? Vet du vem jag är? Varför rör du mig? Vet du vem jag är? Jag har rätt att backa, jag har inte rätt att prata med dig. Faruk Akram. Exakt, men han känner inte mig. Han kan inte komma och fucking ta på mig. Det här är inte vårt område, det är från Vivalla, jag har med Vivalla poliser att göra. Jag vill inte komma till er, mannen. Tagga, han har fucking rört mig av ingen anledning, mannen. Ring din yttre befäl. Jag går ingenstans. Ring din yttre befäl, mannen. Jag är inget fucking barn. Din fucking aspirant. Tagga härifrån eller kom och brottas med mig. Vad är problemet? Han kommer och rör mig, mannen. Av ingen anledning. Vet du vem jag är? Rör inte mig och käften. Jävla fitta. Din flytpissluffare.
Gör inte så med dina ögon! Han kan inte, om han inte vet vem jag är, han kan inte komma och röra mig! Är jag misstänkt för någonting? Om du inte känner mig, då är jag inte misstänkt för någonting! Kom inte och fucking rör mig! Ta bort han härifrån så jag lugnar mig! Låt han ställa sig där! Låt han gå och ställa sig där! Gå! Jalla! Vi står här framför mina bröder som vittnen om vad som sägs. Jag skulle vilja berätta. Ställ dig där. Ställ dig till bilen så jag berätta. Vad är problemet? Problemet är att han kommer emot mig. Han säger att jag är misstänkt för narkotikabrott. Vet du vem jag är? Och käften din fitta. Du sa till mig så. Jag sa, du sa till mig så. Han säger han bara kommer och prata med dig och jag backar. Jag vill inte prata med dig. Jag har min rätt, jag behöver inte prata med dig. Han kommer emot mig. Jag bara, vet du vem jag är? Han bara, nej jag vet inte vem du är. Han bara, du är misstänkt för narkotikabrott. Hur är jag misstänkt för narkotikabrott? Jag äger restaurangen här. Är det något problem? Nej, vi stod bara och pratade. Nej, de pratar inte. Framför här i restaurangen, jag respekterar inte. Jag vill inte ha problem med det. Okej? Ja, ni får flytta vad ni vill. Jalla. Han kommer emot mig. Jag sitter här och backar bara för backar. Jag bara, du känner inte mig va? Varför jag vill inte prata med dig? Jag vill inte prata med dig. Hur är jag visste inte? Jag visste inte något. Jag tar bort hans andra liksom. Jag rör mig. Han har ingen rätt att röra mig. Jag träffade mina kollegor idag och pratade med dem. Om jag var misstänkt för någonting, de hade tagit mig. Jag pratade med ledningsfordon som åker ut i Vivalla. Idag. Jag pratade med honom. Jag heter Johan. Jag pratade med Johan igår. Och den andra Johan. Jag såg han långa som sitter i ledningsfordonet. Idag. Han långa. Ja, jag drar relation med honom. Jag pratade med honom. Vi pratade och snackade skit. Han bara skötte det. Jag bara, det var bara en grej. Jag kommer till min trots i Johan. Men vi löste det. Vi pratade finns. Och sen löste det. Vad var det igår? Bror, där är tjafsigt. Every person is afraid of that hat. I am afraid of that hat. Keep America great. For so many people, that's racism. Yeah, but that's because the mainstream media's narrative that's painted Donald Trump as a racist. I don't agree with the narrative. I'm out here to try to share that that narrative is skewed. Human beings should pay attention to fear and not logic. Wait, you said pay attention to fear and not logic? Yes. I should pay attention to emotions and not facts? Yes. Why would I pay attention to emotions when facts are facts? No, emotions are real. Emotions is one removed from spirit. I find that it is hard to trust others. You shouldn't trust the mainstream media. You should start listening and looking into that you suggest. That is saying don't trust knowledge, operate in darkness. No, go look up facts. Go look up actual statistics and facts. Look up sheer research. Emotion is real. Ja, vad säger ni om det här som ni såg nu? Hur reagerar ni på att bilden mörknar och blir allt mer negativ av Sverige? Ja, jag skulle säga att det är lika allvarligt att försköna som att svartmåla verklighetsbilden. Och det vi kanske ser är att vi rör oss från den här väldigt utopiska bilden av Sverige som något slags socialistiskt paradis på jorden till en mer nyanserad bild. Och idag är Sverige ett tudelat land. Det här med no-go-zoner, det finns inga no-go-zoner i Sverige. Katarina Janouch tar upp att folk lär sig skjuta i Sverige. Det är klart att det här är ju en bild som inte stämmer. Och det är klart att jag tycker så här, man får tycka vad man vill om Sverige. Och de här länderna, Ryssland och Tjeckien och Ungern som togs upp, de har ju också strategiska intressen att liksom prata ner Sverige. Och man får välja vilka åsikter man vill, men man får inte välja vilka fakta man vill. Och det vi ser här, det är ju att man väljer ju fakta som inte är sanna. I viss mån är det väl ändå sant med bränder i förorter, med våldtäkter, med det är absolut sant med bränder i förorter. Sverige inte har det är absolut sant med bränder i förorter och det är absolut sant att det finns mycket problem i Sverige. Also have problems with crime, organized crime in Sweden, shootings, but it's not like you have these no-go zones. De siste vekene har det økt på med ran, innbrott og hærverk, og politiet har vært angrepne på jobb. Många av ungdomarna uttrycker i alla fall ett förakt och ett hat gentemot polisen och kvällstid och helger så har vi en helt annan vaksamhet. Vi har oftast en extra bil med oss om vi ska göra ett ingripande så att vi
vi täcker upp för varandra så att inte bilarna blir skadade, men också för att vi snabbare ska kunna göra ingreppen och snabbt kunna komma från platsen innan det hinner samlas många ungdomar. Her har en ungdom akkurat blitt arrestert, og dette er det som skjer når gjengen hans får øye på det. Hold on. De har max ett par minuter på sig för att lösa ärendet och komma därifrån. För annars så är man omringad och så blir man utsatt för ett fritagningsförsök om man har gripit någon eller också utsatt för stenkastning. Vi möts av stenkastning när vi åker på uppdrag, även räddningstjänst, brandkår, ambulans. Man har kastat handgranater på polispatruller. Senast förra veckan så blev en polispatrull beskjuten. Jag bedömer ju som att situationen är ganska allvarlig som det ser ut nu. Det är vissa områden där vi håller på att tappa kontrollen. Vadå stänktelefoner? Idag så ser du ett centrum där det är öppen narkotikaförsäljning. Polisen får inte ens åka in. Vi har ställen där vi har spanare som står och spanar på taken efter polisbilar. Inte politispanare, men... Nej, men alltså vi är våra egna soldater liksom, som står och spanar på taken och ser att kommer en polisbil, då stoppar man. Då stoppar man den polisbilen. Så idag får inte ens ambulanser. Om det är en människa som är sjuk så får inte ambulansen åka in till vårt område. Så no-go-zonerna, inte bara byta? Nej, det existerar. Det existerar på många områden. Det här med no-go-zoner, det finns inga no-go-zoner i Sverige. Katarina Janouch tar upp att folk lär sig skjuta i Sverige. Det är klart att det här är ju en bild som inte stämmer. Det här, din lilla fitta. Ser du här? Fullaga nia. Ser du den här? Rakt in i din fucking panna, din lilla horunge. Tobias Billström talade om minskade volymer i samband med presentationen i fredags av den här arbetsgruppen, trots att det inte står någonting i direktiven. Var det fel av honom att prata om det? Vi kan inte påverka volymerna eftersom de återspeglar en trasig värld. Så att det är ju ett faktum att många fler kommer till Sverige av skäl som vi har varit med och påverkat. Vi har till exempel ökat på möjligheterna för arbetskraftsinvandring. Vi har gjort ett par reformer i human riktning tillsammans med alliansvänner och Miljöpartiet, bland annat när det gäller möjligheter till skolgång och sjukvård för de som är i Sverige utan tillstånd. Jag försvarar det, och det vi dock känner oro för är att när många fler kommer så riskerar mottagandet i sig bli av sämre kvalitet. Det hör vi en del som vittnar om runt om i Sverige. Stor oro för att man kanske inte lär sig lika snabbt svenska, att man inte kommer in i det svenska samhället, att det kan vara svårare att komma i arbete. Då ber vi Tobias Billströms grupp att se, kan vi då göra några reformer som respekterar det vi har gjort, men möjligen tillför i en del fall några förändringar, bland annat när det gäller ett eventuellt försörjningskrav som redan finns, men som i realiteten bara handlar om en mycket liten del av de som kommer till Sverige i form av anhöriginvandrare. Den specifika diskussionen om många som kommer, som jag tror också Tobias Billström har menat, är situationen på Balkan, enkannerligen Serbien. Jag tror att det är trots allt det han har känt en oro för, att här finns en mycket stor grupp som närmast utnyttjas för att komma till Sverige, trots att de har uppenbart ogrundade asylansökningar, och det oroar oss. Men det sades ju på pressträffen i fredags att det var en minskad asyl- och anhöriginvandring, och det handlar väl ändå inte om situationen på Balkan? Nej, jag håller med om det, och vi har som noggrant skrivna direktiv inte det som någon utgångspunkt, utan det är snarare så att vi säger det kommer fler till Sverige av skäl som vi har varit med och bidragit till att möjliggöra. Kring det blir en diskussion, kan vi då med fortsatt kvalitet skapa utrymme för de människor som kommer till Sverige? Och jag tycker att det är rätt att man får föra den diskussionen, därför att i grunden så måste vi se att kvalitetsbrister kan riskera till att människor far illa. Och det finns förslag vi kan göra för att förändra och förbättra det. Men gruppen ska alltså inte tala om minskad asyl- och anhöriginvandring i volymer? Nej, utan vi ska få förslag på i delar förändringar vi kan göra
baserat på de förskjutningar vi redan har gjort, som vi har gått snarare i riktning mot att fler människor kan komma hit. Men vi är också verklighetsbaserade på det sättet att just det faktum att fler kommer, och delvis också från andra länder än de kom tidigare tillbaka i den svenska historien, gör att vi måste delvis lära om, lära nytt, möta detta med reformer och möjliga förändringar, så att vi ser till att vi fortsatt har en bra mottagning i Sverige, för det är det som står på spel. Till sist, Kent Persson har ju pratat om att Sverigedemokraterna har pekat på problem som vi nu tittar på. Var det ett uttalande som du tycker man kan försvara i efterhand? Jag är inte riktigt säker på att Kent Persson vill kännas vid att han uttryckte sig på det sättet. Jag tycker att det är oerhört viktigt för Moderaternas räkning att stå fast vid att vi diskuterar samhällsproblem utifrån hur verkligheten ser ut och förändras, och inte relaterat till andra partier. Okej. Hallå Norrköping och Monica Sundvad, hallå. Ja, hej. Hej. Det handlar ju om att islam kommer att ta över Sverige. Hur då menar du? Jo, jag menar att muslimer behöver inte vara duktigare än oss. De tar över helt enkelt genom att bli flest. Genom att yngla av sig menar du? Nej, jag använder inte sådana ord, Teppas. Utan det handlar om en stor invandring av muslimer till Europa. Och att de föder fler barn än de europeiska folken. Det är enkel matematik. Det går att räkna ut när de blir flest alltså. Och då kommer de att rösta på ett muslimskt parti. Det finns ju inga muslimska partier i Sverige. Det kan skapas, Teppas. Ja, men samtidigt så kan det ju vara så här också, och vilket ju, så är det i verkligheten, att det kommer människor hit från andra länder med sina kulturer, men så blir de, som man säger, integrerade. Och kanske att man inte... Ta reda på fakta, snälla Teppas. Jag ber dig. Ja, men du har haft sådana som har ringt hit. Det är ofta de som är motståndare till islam som pratar om fakta och så. Fakta är också att den amerikanska kulturen... Reda på fakta själv. Jag uppmanar alla lyssnare. Ta reda själv på fakta. Nu får jag prata här. Försök att vara tyst, Teppas. Det här handlar om våra barn och barnbarns framtid. Vill vi att de ska leva under sharia-lagar? Sharia-lagar nämligen, i muslimska länder är det Koranen som är lag över alla andra lagar. Sharia betyder att få... men det vet jag. Du behöver inte förklara vad sharia-lagar är. Det tror jag svenska folket inte vet. Jo då, svenska folket är inte du får ju korkat. prata hela tiden sen. Låt mig nu få 5 minuter. Nej, men du får inte hålla någon monolog, tyvärr. Vi vet vad sharia-lagar är, men du måste beskriva mera om vad är hotet från islam. Vad är det farliga? Alltså, jag säger inte att muslimer är elaka människor. Alltså, hotet, förstår du, det är att de genom sin godhet inför Koranen som lag. De gör det därför att de är övertygade om att deras religion är den enda rätta. Men hur skulle det kunna åsidosätta våran demokratiska grundprincip? Det förstår jag inte. Det är så här, du förstår inte det? Nej, okej. Det är så här, att när muslimerna har blivit flest, inom 2-3 generationer, så blir de per definition flest. Därför att de föder cirka 4 barn per kvinna. De fördubblar sin befolkning för varje generation. Medan européerna föder mindre än 2 barn, och de minskar med 1/4 för varje generation. Samtidigt är det så att det är den västerländska konsumtionskulturen som, det är den som människor över hela världen trånar efter. Den föraktas av muslimer. De har Koranen som den enda lagen. Ja, men över hela världen så pågår ju en folkförflyttning från landet till städer och kuster där man kan tjäna pengar och köpa saker. Det är ju det är ju snarare konsumtionen som... allting som inte står i Koranen.
Det gäller våra barnbarns framtid, Teppas. Det här är allvarligt. Jo, men jag hör du talar med darr på rösten om våra barnbarns framtid. Men jag undrar om inte du målar fan på väggen. Bevisa för mig då. När de har blivit så pass många så att Teppas och Medelsvensson förstår att det här är farligt, då är det för sent att hejda. Ja, men det var ju samma resonemang om judarna förr i tiden. Att om judarna liksom gjorde för många barn och så. Då det skulle har de ta inte med saken att göra. Ja, men det är samma grundsyn. Ja, men det har inte med den här saken att göra. Jo, det är samma människosyn. Det handlar att vissa är dåliga och de har sjuka syften. Vi bjuder in Koranen till Sverige och gör den. Genom vår demokrati så låter vi muslimerna bli flest. Och sen tar de över genom ett sista demokratiskt val. Okej, jag hör vad du säger. Vi får se vad andra säger. Tack ska du ha för att du ringde. Hej, 099 510 10. Är du sugen på att suga? Många grisar här, vet du. Många grisar här, vet du. Många grisar. Alla borta som är i bilen. Ja. Och Tony Bandoras. Sluta lusa. Lys inte med ficklampan, hej. Nej, du, jag ska se så alla. Ja, men lys inte med ficklampan, fattar du? Varför ska jag inte lysa med ficklampan? Är du sugen på att suga? Men det mannen. Är du sugen på att suga? Är du? Är du inte? Säg till dem. Din lilla hora. Din lilla hora. Kom och ta mig då. Han. Är du sugen på suga? Suga? Är du inte det? Jag vet inte. Titta på bilen istället. En fråga bara. Är du sugen på suga? Är du inte det? En fråga. Är du sugen på suga? Är du inte det? En fråga bara. Är du sugen på suga? Du? Är du inte det? Men du? Tack till bror. Jag skulle fråga om han gillar suga. Men det här är inte Sverige, Aina brors. Sugen på suga? Vad gör han mannen? Bögen. Han frågade en fråga. Han frågade innan han frågade också. Han frågade innan han frågade. Men han frågade han. Varför håller du mig så för? Ursäkta. Ja, men varför håller ni mig? Chilla. Han frågar, får jag fråga. Han sa ja. Det är hans fel då. Vi ska, men håll inte sådär. Okej. We have the camera. Vi do this. Ja, vi ska.
does it make you feel that you're the star of the show? Everybody here is here to see you. Last year, this event had a handful of police cops, I heard, but because of you this year, look around. There is police everywhere, there is press everywhere. How does it make you feel? Well, I mean, the reason the police are here is that many young people want to kill me in an act of terrorism, which it is under the Danish penal code to kill a politician because of political actions. So that's the reason the police are here, because I'm under the threat of my life from many radicalized Islamists. And that's very sad. Oh, sorry to interrupt. But you provoked a lot of those actions. You went to the Muslim areas, you went to the areas where you knew people are sensitive to you burning their holy book. So you knew that you would bring this upon yourself. Why did you do that? Yeah. Why did you provoke them so much to put your own life in danger? All your premises in that question is wrong. Absolutely. Oh, please correct me. So I did not know that because I committed a legal act, and I didn't actually burn the Quran, but people who were with me burned the Quran under my leadership. But you carried out stunts. Sorry? You carried out stunts. Let me correct it. You actually went and you started throwing it up. That's not a stunt. That's sports. The thing is, you played sports with the Quran. Okay. Absolutely. So you went to a Muslim area and you played sports, as you put it, with the Quran that you knew would. You're a lawyer, so you would know that it would really offend the people in those areas. Why did you do it to provoke them so much that you have to give me time to answer? Please. I didn't know for a certainty that certain Muslims in those areas would be provoked. But it's certainly true that I foresaw that could possibly happen. Oh, so you didn't no, you're now interrupting again. It's a very long answer because the question was also very long in many parts. The freedom of speech only really matters if you do something that really offends other people. Because if you only state something that everybody agrees with, then freedom of speech doesn't matter because nobody will react hostile towards you if you only say something they agree with. So for instance, if I say, when it rains, we get wet if we're outside, that doesn't really offend anybody. So the purpose of freedom of speech isn't really fulfilled there. In my opinion, it's a very big problem if people who are murderers want to decide by committing homicide what the boundaries of freedom of speech is. That's a big problem for me in Denmark, because in Denmark, our law is that the people, through parliament, they decide what the limits of freedom of speech is. And in 2017, Parliament decided that doing stuff with the Quran or any other religious book is illegal. And they decided that by repealing the blasphemy clause in the penal code, particularly in response to a case being brought against my friend John, who's filming here, because he had burned the Quran. So because of his case, the politicians, a great majority of Parliament, decided that it's legal to do that by repealing that. Their reaction from certain radicalized Islamists is to instill fear in the population and either murder or attempt murder on people who burn the Quran regardless. And in my opinion, that in itself, the fact that somebody wants to decide the boundaries of freedom of speech in Denmark by using homicide as a method is enough reason to burn the Quran, to show them that we Danes do not accept that murderers decide the limits of freedom of speech, but that rather the people through Parliament must decide those limits. When you're talking about non-Western immigrants who are Muslims, you call them murderers by saying that... No. I say that certain people who I refer to as radicalized Islamists are murderers. That's certainly not all Muslims, nor is it all non-Western migrants at all. Of course. And I hear your point about freedom of speech and being able to, and the fact that burning a Quran or playing sports with it is not illegal here, and you were expressing your rights. But playing with a football, playing sports with a ball isn't illegal, or burning a shirt isn't illegal. You went to these areas to burn something that you knew would offend those people and provoke them. Why? Yeah, I'm gonna say that I've already answered that because we don't want murderers to decide what we can do, and we want to send a message to those murderers that they cannot decide, because we'll keep doing that until we're absolutely certain that they have given up the idea that they can decide with the method of murder. But also, it's important to understand that the whole concept of freedom of speech and democracy is that if you do live in a democracy with freedom of speech, then you're bound to be offended almost every day by somebody either saying or doing something that you don't agree with. And that happens to me. For instance, the people over there, their actions right now are deeply offending to me and to most Danes, because I think that's a great provocation against us, that in a Christian country with a Christian state church, somebody from a very invasive, conquering religion decide to manifest themselves on our
City Hall Square in our capital. But we have to accept that because that's part of democracy, that we have to accept opinions and actions that we don't agree with because that's protected by freedom of speech. So that happens in that direction. We have to accept being greatly offended by this happening. But the other way it also works. We have to accept this great insult to us and our nation and all that is dear from people who come here because they like our money and they like our happiness, which is bound on us being non-Muslim. But they also accept the other way. And the other way is that when I do something with their book that they disagree with, that's also part of the deal. How does people eating, breaking their fast in the city square, how does it offend you? Well, it offends me greatly because in Denmark we're a secular society where we don't flaunt we don't show our religion in a public space. Help me if I'm wrong. So you that's just said you're a Christian society and now you're saying you're secular, so I'm a little bit confused. Yes, we are a Christian secular society. That's possible because in Denmark, I know it's probably because you're basically in your soul, you're Muslim. But that's very offensive, no, actually. Oh, you think it's offensive to be a Muslim? Well, I'm happy that you agree with me that it's offensive to be a Muslim. I agree with you that too. It's very bad to be a Muslim, but I didn't actually mean that you're judging me. It's offensive that you're judging that I would have a religion based on the fact that I have brown hair. That's not at all the reason. The reason is your line of questioning shows that you're unable to understand the basic reasoning that a democratic citizen would have. And your line of questioning shows that those concepts are completely alien to you, and therefore I have judged that you're a Muslim in your soul. So that's it. But if you don't agree, that's fine. I don't think being a Muslim in a soul as such is an offense, but apparently you thought that. I just think it's a shame if you don't live in a Muslim country, because eventually either you will be thrown out of the country you're in if you're not in a Muslim country, or through a great bloodshed you will turn it into a Muslim country. And I guess it's the latter that's happening right now in the UK, and I'm very, very disappointed about that. I feel sorry for the great Britons like Enoch Powell, Winston Churchill, Pat Condell and others who are really fighting or have fought for the survival of the great British nation, and now it's being overrun by people who want to turn it into a caliphate, who want to do great rapes on many innocent British girls, as has happened in many cities. And like the current mayor in London, want to focus on fiction crimes, which is statements against the very bad, stupid religion of Islam, instead of focusing on the fact that many Muslims are running around in that city, killing people with their knives. So that's a great shame. Is your problem only with the Muslims, or is it with any foreigner? Is it with any immigrant? Oh, now you're just confirming you're a Muslim because you haven't done your research properly. You know what? Let's assume I am. Whatever. Yes. You know, it's not about me. It's about you. Yeah, okay? I think it's about you also. And the reason I think it's about you is the BBC is renowned throughout the world as being a complete shithole media who lies in an effort to advance the Muslim invasion of Britain. And therefore, I do think it's about you when you come from the BBC here and pretend to be an objective bystanding journalist, when you're not at all. You have an official agenda, and that official agenda is to undermine Western democracies and turn everything here into caliphates, which means into shithole countries. And I oppose that very much. I don't know why you're attacking me. Perhaps because you're trying to provoke me. No, I'm not trying to provoke you. I'm just trying to give an analysis of your line of questioning. Oh, I don't want that. All I'm here to do is understand your logic. Yes, because you're trying to provoke me, but it doesn't matter because that's what you do. That's a typical Muslim response. That's a typical Muslim response. Yeah, cool story, bro. So what do you... Is the problem only the Muslims, or is it people who are brown? Is it foreigners? It has nothing to do with the skin color at all. And in our policy, nor race. I reject the concept of race. I don't want to turn people into racists at all. I don't think that's... Oh, you don't think you're a racist? Well, that would be difficult if I don't want to turn people into racists or distinguish them by races. Hang on. I thought you knew that you're racist, right? No. Racist? No, you're a racist. That's very mature. And the reason you're racist is that you come from a shithole country called Iran, which is a great shithole country, which is, what do you call it, a collection of very primitive people who have a very bad nation and who are very evil to other people. And because you know it's a shithole country and you can't act the way you want to act towards other people, toward other men and so forth,
You come to another country, which is Britain, which is a great country, and there you want to backstack everybody who has received you well and turn Britain into a shithole country like your own home country. So you're racist against Western European people, and you do select people based on your perception of their race. But I do not. So that's the reason. But I can tell you one thing. I did want to entertain you for a short period of time because I think you should give people the benefit of the doubt. I have done that to a greater extent with you than I could possibly imagine I would ever do. But since you are basically a no-good Muslim who wants to destroy Britain and who just used slurs against me, and you're also a racist and probably also a Nazi. I think you are a Nazi. I don't think I should use any more time with you. So that's it. One more question. So I'm a racist. So this man, he just touched me because the BBC likes to use violence. And this was what do you think should happen to the Muslims in this country? I think they should be helped to relocate to their own home countries, just like I think you should be helped to relocate to your home country of Iran. And I wish you all the best there. Really, I do. Jeg født og oppvokst i en konservativ sunni-muslimsk familie og miljø i Tyrkia. Så det var på en måte naturligvis at fra veldig tidlig alder jeg fikk stor sympati for muslimske brorskapet. Og jeg ble indoktrinert med islamske grunnleggende fundament, og så vokste opp med islamistisk propaganda. Vi hadde kritiske stemmer. Islamkritiske stemmer, mange av dem ble drept, men de var der. De sa til meg, ja, men Jamal, har du lest Koranen? Har du lest profetens liv? Han var en dårlig mann, han var en krigsherre, han var en drapsmann. Så de laget noen tvil i meg. Og den tvilen etter hvert ble større og større. Og de har tvunget meg til å lese mine egne islamske kilder og finne sannheten. Og når jeg innså sannheten, da har jeg følt at jeg er blitt lurt i hele mitt liv av en stor løgn. Observasjon overfor min mors sitt liv og andre kvinners sitt liv i muslimske miljøer var en annen grunn til at jeg får til islam. Fordi jeg har sett at det var ikke likestilling. Kvinner var i second class. De har blitt undertrykket. Og det var på grunn av islamske kultur. Jamal, kan du vise et bilde av deg selv? Her? Ja. Her var du altså en hardbarka islamist. Det kan ingen se. Nei, islamister må ikke ha skjegg. Så jeg tror Vesten tar litt feil der akkurat. At hvem er islamist? Islamister er akkurat som meg. Alle muslimske mennesker blir indoktrinert med grunnleggende fundamentet i islam. Alle sier, hva er det? Dette livet er en tentamen. Ekte livet venter oss etter døden. Og islam er eneste riktige religion. Men islamister skjønte at demokratiet er sårbar. Du må passe inn. Så dette er et spill? Det er en spill. I kjernen, alt handler om at du skal rett og slett lure til du får flertallen. Demokratiet er sårbar. Du kan få makten under demokratiene og rive den. Med demokratiske måter. Det er det som de ikke klarer å se. Det er selve fundament, læring er farlig i islam. Vi må kjempe imot det. Har vi brorskap i Norge? Helt klart. Hvem i Norge er i brorskapet? Kan du peke konkret på noen? Konkret hvis jeg skal peke. Det finnes en organisasjon i Norge, Islamsk samfunn Milligørsk. Vi har 3 moskéer, så vidt jeg vet. Muslimske brorskap etablert på grunn av antivestlig propaganda. De vil ikke ha vestlige verdier i samfunnet. De vil ikke ha vestlige verdier i staten. Islam skal ikke tilrettelegge seg til demokratiet. Men demokrati skal tilrettelegge seg til islam. Og de hater Vesten, men de er i Vesten, og de vokser best i Vesten. Støtte alle islamkritikerne. Fordi hvis vi har et stort problem i dag med islam i hele muslimske verden og resten av verden, det er på grunn av islamkritikken blitt kneblet gjennom 100 årene.
Så Vesten må tillate islamkritikk. Det er det første regelen. Og andre ting er, de må slutte å velge imamer, munker fra 7. århundre som samfunnsledere, dialogspartnere eller brobyggere. De må begynne å samarbeide med mennesker fra 21. århundre. Så enkelt er det. Og senere også, de må kutte all finansiering og all statsstøtte til alle islamistiske organisasjoner. Men har ikke islam brakt mye godt med seg inn i Europa? Ingenting. Hva? Mat? Det er ikke islamsk mat. Vi er her. Vi flytter til Norge, vi flytter til Tyskland, vi flytter til vantroenes land. Hvorfor det? Fordi her er bedre enn bare den gode muslimske verden på en eller annen måte. Er vi enige her? Jeg tror alle er enige. Ellers vi hadde ikke vært her. Så vi må ikke komme med ukulturene, eller religionene, eller ideologiene som ikke er forenlige med vestlige verdier. Hvis vi kommer med dem her, og hvis vi får lov til å ha dem og implementere i samfunnet, en dag dere kommer til å miste den fantastiske sivilisasjonen. Jeg begynte å observere og fulgte samfunnsdebatten i Norge. Jeg så islamistene kjørte enveisdebatt alle disse årene. De har feilinformert norske befolkning når det gjelder islam. Det er norske naivisme, og det store skuffelsen også når det gjelder norske venstreside. Hvordan de har tillatt det. For det første gang når jeg møtte med en barne med hijab på skolen, det var i Norge. Det var ikke i Tyrkia. Jeg tenkte, hva er dette for noe? Hvordan de kan tillate det? Barna vet ikke hvorfor hun bruker den hijaben. Og så jeg så de kommer med krav etter krav. Ønsker særbehandling. Tross alt, de har bare vært her i Norge 50 år. Vi hører ikke fra andre religioner.